Okej, nu kör vi vlogg. Vi håller så här. Jaha, måste hålla så här. Ja. Det var lite jobbigt. Jag vet. Okej, nu kör vi vlogg. Backing up stairs. Då går vi upp. Det kommer inte mitt rum här. Okej, det här är MTV Cribs. Hej. Nu är min vlogg slut. Give me a shout out. Leon. Hello there. Are you doing a vlog? Leon. Is this Rickards? Ja. Oh my god. Du ska vara internetkänd. Internet flames. Oh, vänta, kommer vi komma fram till YouTube? Ja, det flames. Wow. Oh shit. Who are you? Jag heter Micke. Jag hatar Fons. Slut i blå. Vi vloggar. Han har en YouTube-kanal. Ja, ni får ju vara med på den där. Ja. Möjligtvis. För kallt. Oh my god, för Paffenolet. Jag ska inte visste vad det heter. Jo, men det var typ så. Den heter Paffenolet. Jag sa ju det. Ja, men det var väl bra. Klicka här nere på like och prenumerera. Eller vad heter det? Prenumerera. Ja, säger shit. Nästan. Och... Du har inte haft en sån här snygg tjej på din YouTube-kanal. Nej, det får jag inte. Ja, verkligen. Jag drar. Ja. Nu kommer videon få massa med views. Så det är dig i thumbnailen, då bara... Jag ska... Jag är här. That's very warm. That's kinda close. Kinda very much a lot close. Nu är du också med. Du är inte välkommen här. Du är absolut välkommen. Ja, men filma du. Det är två mot en. Vilken bra. Du ska på hans YouTube-kanal. Och måtta får du väl vara. Med 1000 människor. Filma Dogge. Dogge. Du är famous. Ni är famous. Hej hej, det är Rickard här. Och, men jag vill stanna och vlogga lite här med Paffen 01. Precis. För om du tappar modet och faller ner på knä, kan du vila här hos mig. Som en klippa i stormen att luta sig mot, och jag sviker aldrig dig. Jag ska följa dig genom eld och vatten, över land och hav. Jag ska älska dig tills hjärtat slutar slå. Tack så mycket. Jag tror 10-åringar som tittar på. Vad är din ålders? Typ 9-12. Okej, så vad pratar vi om idag på bloggen? Jag vet inte, det är du som håller den tydligen. Är det jag som håller den? Är det jag och Mickan som håller den? Oj, alltså nej gud. Det är nära. Har du insåg man kan göra? Jag zoomar in. Och den zoomar in jättesakta också. Ja, men det är så bra. Jag zoomar ut. Du gör det. Det tar jag så. Och så här då idag. Om vårt underbara konto. Konto 5. Sista dagen. Nej, men ramla inte ner nu. Hur? Akta. Det är sista dagen. Och allt är awesome. Det är helt underbart. Eller hur? Ja, där. Lite oklart. Vad tycker du, Rickard? Värsta konfa. Värsta konfa. Ingen kommer fatta det här. Du måste ju filma din hoodie. Det gör det för jag. Blä in från egen hoodie. Vi kan filma din, för filma din rigg. Kolla, nu ska vi så här. Ja, men titta. Här står det konfa 35 och så här står det värsta läget. Och Star Wars gubbe. Konfa 35. På Långholmen är Nayan. Mm-hmm. Ja, är Nayan. Jag har precis varit på disco. Och det var... Men nej, fett min Nayan. Jag är för Mickan här. Kolla! Nej, nu är det jätteinzoomat. Zooma ut. Ja, liksom, det var bara vänlös ansikte.
kan du vila här hos mig. Vi ska snart på Oljeberg, ska vi fast mig sitt. För det är sista Oljeberg. Okej, det är Elsie som håller. Ja, det är Elsie som håller. Jag ska få. Jag vill inte hem än. Mycket snabbare zoom. Men alltså seriöst, titta hur sakta den zoomar. Ja men den är jättesnabb. Där är våra som vi ska bomba med vatten ikväll. Där är Bella. Nej, det där är Erik. Det där är Erik. Oj, förlåt. Erik, vem är bredvid? Det där är Bella. Det där är Filippa. Det där är Ian. Det där är Emil. Han är 100% instruktör. Det där... Det är Biggie, han är the best. Like, ja. Och sen nu kommer det väldigt sakta ozoomandet. Och här är Stella, min kära rumskamrat. Det är mig, Michaela, och här är Bella. Capulicchio. Hej, jag sa 35 så jag gör så här. Nej då. Vi är då rumskamrat. Nej. Ja men vad kul. Ja det är ganska kul, superkul. Så ni gör en rumpor. Ja, det är med. Kom, får jag ta kameran? Nej. Okej, nu är det jag som håller kameran här. Där är jag. Okej, ja vi får lyfta här. Oskar! Stella, vänta, vet du vad? Oskar! Ja, där är Oskar. Okej, här är vår då, vi har väldigt städat nu. Men här sover jag. Här sover jag. Det är fortfarande kallt. Här sover vår fadderblegen. Här. I Stellas säng. Ja. Och här är Lis säng. Och här är Oskar. Yo. Crips. Wow. What? Och vad mer ska man säga att det har regnat förfärligt. Vilket är jättejobbigt. Men livet rullar på. Men jag ska bara säga klockan 12 idag på natten. Så ska alla barn så här. Skjuta vatten här. Skjuta eller ha vattenkrig med... jourerna. Och då har vi så här massor med vattenballong här och vi ska bara bombera med vatten helt enkelt. Mm. Ja. Så det kan du filma, Rickard. Det kommer jag. Vi behöver ingen borste, ett hål flyger ändå. Ja. Okej, men det blir ännu mjukare. Är det så här, ni måste fylla dem där innan klockan 12. Kastar dem, okej? Vet du hur arga de kommer bli? Alltså de kommer vara så arga. Alltså nu ska du filma, alltså det kommer bli jättekul. Det blir såhär prank typ. It's just a prank bro. It's just a prank bro. Jag är hungrig. Oh, amen.